Jag tänkte visa lite grann vad det är en Gripen, vad som finns på en Gripen. Först här så har vi då själva värjan. Det är den som man använder i jaktstrid då för att peta på varandra för att veta vem som har träffat vem. Det här är ju en sån här övningsmodell, ni ser att den är ganska trubbig. Sen i krig då byter man ut det här egentligen mot ett, i princip ett bredsvärd som man kan åka, och sen så kan man trycka sidroder för att kapa varandra lite grann åt sidan istället. Går vi bakåt här så ser vi här har vi stödhjulen. Den här som ni ser, den är konfigurerad till då yngre elever som precis har börjat. Den har två stödhjul, en på varje sida för att man inte ska tippa. Något år in i utbildningen ungefär så tar man bort ett av de här hjulen. Och då när man går EK då, som man säger, man kör själv, och då får man så att säga bara ett stödhjul, och till slut det sista passet då tar man bort båda hjulen, och då gäller det att hålla upp kärran ordentligt. Här har vi teknikerintaget. Här kryper då teknikern in och sätter sig någonstans i mitten där ungefär. Och ungefär som de som har sett Star Wars vet hur R2-D2 sitter, och han sitter där uppe och helt enkelt tar hand om allting som går sönder, för det är massor med grejer som går sönder under när man krigar med varandra. Och då gör han det. Det finns en reservingång på andra sidan också. Tittar vi här så har vi då atombomben. Det var bestämt för länge sedan att det är det enklaste sättet att bedriva krig. Och den är maskerad till att vara en bensintank, bränsletank. Mycket effektiv. Här har vi själva huvudstället. Man ser att det är lite vinklat inåt, lite camber som vi säger, och det är för att man ska kunna svänga väldigt, väldigt snabbt. Det visar sig att de första versionerna av Gripen så var det här helt rakt, men eftersom piloterna direkt efter de har landat har så bråttom att komma in till fikat så visar det sig att Griparna de nästan åkte av banan, så att nu finns alla Gripar då med den här cambervinkeln på ungefär 10 grader. Här på sidan har vi balansstången. Det är, ni vet, när man går på lina, Gripen är ju instabilt, så då behöver man en balansstång, och den sitter en på den här sidan, den sitter en motsvarande på andra sidan. De här fladdrar upp och ner för att ta sig framåt lite grann som en fisk. Det är för att få lite extra dragkraft, en svensk uppfinning. Här har vi motorn. Det är en elmotor naturligtvis, av modernaste snitt. Det var ett krav från piloterna också att det ska vara fränt. Så att det sitter precis framför chemtrails-utkastaren så finns det en så kallad efterbrännkammare här som kastar ut eld bara bakåt för att det ska se häftigt ut, och det är ganska viktigt. Här har den andra balansstången då, och här har även hög vinge. Det finns även en vänster vinge, den sitter på andra sidan och är precis, den är egentligen spegelvänd mot höger vinge. Det här är också huvudvingen, här har vi en reservvinge. Det är ju så att om någon, den här ramlar av till exempel, så kan man ersätta den med den här vingen. Det kan vara en väldigt stor fördel i vissa flygfall dessutom. Så det finns piloter som kapar. Det finns en knapp där inne man kan trycka. Då kapar man huvudvingarna och sen så flyger man bara vidare på de här reservvingarna. Normalt sett så sitter det här en stege, och där kan man se om man har med en gammal pilot att göra eller en ny pilot att göra. Det är att nya piloter, de behöver ingen stege, de bara hoppar upp i sitsen. Det är absolut inget problem för vältränad stridspilot. Men den gamla piloterna, de kliver långsamt upp på stegen, ser man. Så det är ett litet sånt där trick man kan säga. Den här, det är ingen som vet egentligen vad det här är för någonting, utan det här kom till för att det går olika sägner om vad det är för någonting och vem som satt dit den. Som sagt, ingen vet. Vi tror att det är någon kompis till någon som helt enkelt hade såna här på lager och som har sålt det till flygvapnet då, och som har satt dit det. Men det funkar bra. Ja, det var allt.